Får flytta han. Bra. Det räcker. Du har plats. Så då. Han har liften. Ja, vad bra. Jag såg inte. Du vet du ska stå vid sidan av. Nu står du lite för långt bakom. Så då. Tack. Så lift. Putta på han. Så. Bra, Tindra. Hej så då. Hej killen.